Hej, jag heter Carolina och jag är barnmorska. När du har fött barn med kejsarsnitt så börjar ditt sår att läka på en gång. Även fast processen är snabb av läkningen så tar det flera veckor innan såret är helt läkt. Det kan göra ont i magen och kring operationssåret och det är vanligt att få känselbortfall i området. Trots det så är det bra att du rör på dig. Dels för att främja läkningsprocessen och för att minska risken för blodpropp och förstoppning. Det går bra att du bär ditt barn, men försök att undvika att bära tyngre föremål de första veckorna. Under din tid på BB så kommer personalen kontrollera ditt förband som sitter över såret. Och det går bra att duscha med det här förbandet. Under BB-tiden får du också information om när det är dags att ta bort förbandet. Efter att förbandet är borttaget så är det bra att hålla det rent genom att duscha dagligen och efter dusch att man klappar rent såret. Därefter behövs det inget skydd över såret, men om du vill och du tycker att det känns bra så kan du täcka såret med kirurgtejp. Det är bra att du kontrollerar såret dagligen för att upptäcka eventuella infektionstecken. Tecken på infektion är svullnad och rodnad kring såret, ökad smärta och hög feber. Om du skulle få några symptom på en infektion så kontakta BB för rådgivning. Efter att du har fött barn med kejsarsnitt så går det oftast bra att föda barn vaginalt efter. Vid en eventuell ny graviditet så kan samtal ske med läkare för att se vilket sätt som är lämpligt för dig att föda barn nästa gång. När du har genomgått ett kejsarsnitt så är det oftast svårt att röra sig som vanligt. Men det är viktigt att komma upp så fort som möjligt ur sängen och röra på dig med jämna mellanrum. Att ligga i sängen efter en operation kan öka risken för bland annat förstoppning, slem i luftvägarna och blodproppar. Därför är det extra viktigt att du kommer upp så snart som möjligt. Detta tillsammans med näring är bra för läkningen och återhämtningen. För att du ska kunna röra på dig är det bra att du är väl smärtlindrad. Ha någon med dig första gången när du kliver upp ur sängen. Och trampa gärna igång fötterna så att du minskar risken för yrsel. Det är också viktigt att röra på fötterna och benen även när du inte är uppe. Liggandes i sängen så kan du trampa kraftiga fottramp. Med fördel en gång i timmen, minst 20 kraftiga bentramp. Det är viktigt att ta extra djupa andetag efter en operation. Testa och känn efter så du kan vidga kring hela bröstkorgen. Känn att luften får styras till ryggen, till sidorna och långt ner i magen. Om du skulle behöva hosta efter ditt kejsarsnitt så kan det vara skönt att hålla emot över snittet. Ta gärna en kudde och håll emot och tryck lite inåt uppåt. Är det svårt att få loss slem från luftvägarna så kan man testa att ge en kraftig harkling. Det kallas att huffa. Det är som att ge tryck, som att imma en spegel fast med kraft. Operationssåret tar cirka 6-8 veckor att läka. Under denna period är det viktigt att inte belasta magmuskulaturen hårt. Därför är det noga med hur du kliver i och ur sängen och använder dig av rätt teknik. Du ska undvika tunga lyft och långvarigt bärande. Första tiden räcker det att du bär din bebis. Hållfastheten i ärret tar cirka 2 månader att bygga upp och det är därför det finns restriktioner för att minska risken för att dina stygn ska gå upp. Efter dessa veckor så är det viktigt att du successivt stegrar din fysiska aktivitet och belastning. Det är alltid en individuell bedömning hur det har fungerat för just dig, var du befinner dig där och då. Också beroende på hur din graviditet var och hur aktiv du kunde vara
innan din graviditet. Det finns i övrigt inga generella restriktioner kring din fysiska aktivitetsnivå. Promenader är en bra start. Du får gå ut på barnvagnspromenader. Det är helt okej att gå i trappor. Om du upptäcker vissa rörelser gör ont så ska du i regel undvika dem och gradvis stegra din belastning. Lyssna på din kropp och låt det ta tid. Det är också viktigt att inte glömma bort din bäckenbotten efter ett kejsarsnitt. Under din graviditet så har tryck och tyngd belastat bäckenbotten och därför bör du också starta bäckenbottenträning.